Lektion 1. Övervinna överbelastning av uppgifter. Hej Anna, jag kan föreställa mig hur du övervann frågan om överbelastningsuppgifter. Hur gjorde du det? Hej John. Det var definitivt utmanande, men jag hittade några strategier som hjälpte mig att hantera arbetsbelastningen. Det är imponerande. Vilka strategier implementerade du för att hantera överbelastningen? Först prioriterade jag uppgifter baserat på brådska och betydelse. Det hjälpte mig att fokusera på det som behövde omedelbar uppmärksamhet. Prioritering är verkligen nyckeln. Använder du några specifika verktyg eller tekniker för att hjälpa till med det? Ja, jag började använda en att göra-lista och en kalender för att organisera mina uppgifter och fördela tid för var och en av dem. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att ha en visuell representation av dina uppgifter kan göra det mer hanterbara. Absolut. Det hjälpte mig också att identifiera eventuella överlappande eller motstridiga tidsfrister. Att identifiera konflikter i förväg möjliggör bättre planering och förhindrar onödig stress. Vad gjorde du mer? Jag lärde mig att delegera uppgifter när det var möjligt. Det frigjorde en del av min tid och tillät mig att fokusera på kritiska ansvarsområden. Delegering är ett effektivt sätt att fördela arbetsbelastningen. Hur säkerställde ni en effektiv delegering? Tydlig kommunikation och förtroende var avgörande. Jag såg till att ge tydliga instruktioner och erbjuda support vid behov. Tydlig kommunikation och förtroende skapar en positiv arbetsmiljö. Har ni stött på några utmaningar under delegeringsprocessen? Ja, jag stötte på några utmaningar. Det krävdes att hitta rätt balans och se till att alla hade de nödvändiga resurserna. Att hitta rätt balans kan vara svårt. Hur hanterade du eventuella motgångar eller hinder som uppstod? Jag försökte upprätthålla ett positivt tänkesätt och närmade mig motgångar som inlärningsmöjligheter. Jag sökte lösningar och anpassade mitt tillvägagångssätt vid behov. Att upprätthålla ett positivt tänkesätt är viktigt för motståndskraft. Hur hanterade du din tid effektivt mitt i överbelastningen? Tidsblockering var en spelväxlare för mig. Jag tilldelade specifika tidsluckor för olika uppgifter och minimerade distraktioner. Tidsblockering hjälper till att optimera produktiviteten. Hur hanterade du oväntade uppgifter eller avbrott? Jag lärde mig att vara flexibel och anpassa mitt schema därefter. Jag bedömde hur brådskande de nya uppgifterna var och gjorde nödvändiga ändringar. Flexibilitet är viktigt när man står inför oväntade omständigheter. Sökte du stöd från andra under överbelastningen? Ja, jag kontaktade kollegor och bad om hjälp vid behov. Teamwork och samarbete gjorde stor skillnad. Lagarbete kan lätta på belastningen och främja en stödjande arbetsmiljö. Har du vidtagit några åtgärder för att förhindra framtida överbelastning av uppgifter? Absolut. Jag började sätta realistiska förväntningar och gränser. Jag lärde mig att säga nej när det behövs och undvika att ta på mig för mycket. Att sätta gränser och lära sig att säga nej är viktigt för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Hur mår du nu? Jag mår mycket bättre.
Att implementera dessa strategier har hjälpt mig att bli mer organiserad och produktiv. Det är underbart att höra. Dina erfarenheter och insikter är värdefulla för andra som står inför liknande utmaningar. Jag hoppas det. Det är viktigt att hitta vad som fungerar bäst för varje individ och skräddarsy strategier efter deras specifika behov. Jag kunde inte hålla med mer. Tack för att du delar din resa för att övervinna överbelastning av uppgifter. Lektion 2. Upprätthålla ögonkontakt. Hej Anna! Jag ville prata om vikten av att upprätthålla ögonkontakt. Det kan avsevärt förbättra kommunikationen. Hej John! Du har helt rätt. Ögonkontakt visar uppmärksamhet och hjälper till att skapa en anslutning. Det är en kraftfull icke-verbal signal som förmedlar intresse och engagemang. Hur övar du att upprätthålla ögonkontakt? Jag gör ett medvetet försök att titta direkt in i den andra personens ögon medan jag pratar eller lyssnar. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att upprätthålla ögonkontakt visar respekt och bygger förtroende. Vilka fördelar har du märkt? Jag har märkt att det hjälper mig att bättre förstå den andra personens känslor och avsikter. Ja, ögonkontakt gör att vi kan mäta icke-verbala ledtrådar och plocka upp subtila nyanser i kommunikationen. Några utmaningar. Ibland kan det kännas obekvämt eller skrämmande att upprätthålla ögonkontakt, särskilt i okända eller intensiva situationer. Det är sant. Det krävs övning för att övervinna det obehaget. Hur lyckas du upprätthålla ögonkontakt i sådana situationer? Jag påminner mig själv om vikten och kraften i ögonkontakt. Jag försöker hålla mig fokuserad och närvarande i konversationen. Att vara fokuserad och närvarande är nyckeln. Det visar den andra personen att du värdesätter deras ord. Några tips för nybörjare. Börja med att öva med vänner eller familj i avslappnade samtal. Gradvis blir du mer bekväm med det. Det är en bra idé. Att bygga förtroende genom övning är viktigt. Vad sägs om att upprätthålla ögonkontakt i gruppinställningar? I gruppinställningar försöker jag fördela min ögonkontakt jämnt mellan alla deltagare för att inkludera alla. Det är omtänksamt. Det säkerställer att alla känner sig inkluderade och värderade. Några kulturella skillnader att tänka på. Ja, kulturella normer kring ögonkontakt kan variera. Det är viktigt att vara medveten om och respektera olika kulturella metoder. Absolut. Att anpassa sig till kulturella skillnader visar öppenhet och respekt. Hur påverkar ögonkontakt professionella inställningar? I professionella miljöer kan upprätthållande av ögonkontakt under konversationer eller presentationer öka trovärdigheten och auktoriteten. Det skapar en känsla av förtroende och professionalism. Eventuella situationer där det kan vara utmanande att upprätthålla ögonkontakt. Vissa individer kan ha svårigheter med ögonkontakt på grund av personliga skäl eller kulturell bakgrund. Det är viktigt att vara förståelig och inte göra antaganden. Det är en bra poäng. Vi bör alltid vara uppmärksamma och ta hänsyn till andras komfortnivåer. Hur hanterar du distraktioner samtidigt som du upprätthåller ögonkontakt?
Jag försöker minimera distraktioner genom att fokusera på personen framför mig. Om distraktioner uppstår erkänner jag dem och omdirigerar min uppmärksamhet. Att erkänna distraktioner och omfokusera är en bra strategi. Det visar att du värdesätter konversationen. Några sista tankar om att upprätthålla ögonkontakt. Kom bara ihåg att upprätthålla ögonkontakt är en färdighet som kan utvecklas med övning. Det är värt att investera tid och ansträngning för att behärska det. Väl sagt. Tack för att du delar med dig av dina insikter om betydelsen av att upprätthålla ögonkontakt i kommunikationen. Lektion 3. Hållbart liv. Hej Anna! Har du någonsin funderat på att leva en mer hållbar livsstil? Hej John. Ja, det är något som har varit i mitt sinne nyligen. Jag tycker att det är viktigt att prioritera hållbarhet. Absolut. Jag tycker att det är viktigt att tänka på vilken inverkan våra åtgärder har på miljön. Till exempel kan användning av förnybara energikällor som solenergi avsevärt minska vårt koldioxidavtryck. Det är en bra poäng. Ett annat enkelt sätt att bli mer hållbar är genom att minska vår vattenförbrukning. Att ta kortare duschar och fixa eventuella läckor kan göra en betydande skillnad. Du har rätt. Att spara vatten är viktigt. Det är också värt att nämna vikten av återvinning. Genom att sortera vårt avfall på rätt sätt kan vi hjälpa till att minska mängden avfall som går till deponier. Definitivt. Återvinning är en vana som vi enkelt kan införliva i vårt dagliga liv. Dessutom kan val av återanvändbara föremål som vattenflaskor och shoppingpåsar avsevärt minska plastavfall för engångsbruk. Absolut. Engångsplast är ett stort problem för vår miljö. En annan aspekt av ett hållbart liv är att stödja lokal och ekologisk mat. Genom att köpa lokala råvaror kan vi minska vårt koldioxidavtryck och främja lokala företag. Jag håller helt med. Att stödja lokala jordbrukare och välja ekologisk mat gynnar inte bara vår hälsa utan hjälper också till att minska användningen av skadliga bekämpningsmedel och stöder hållbara jordbruksmetoder. Det är en annan oro för mig. Jag vill ha någon som prioriterar hållbarhet. Det är viktigt att stödja företag och organisationer som delar våra värderingar och har ett engagemang för hållbara metoder. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att vara uppmärksam på de produkter vi köper och de företag vi stöder. Genom att göra medvetna val kan vi bidra till en mer hållbar framtid. Absolut. Små förändringar i vårt dagliga liv kan göra stor inverkan. Det handlar om att vara medveten och ta ansvar för våra handlingar. Det stämmer. Varje positivt steg vi tar mot hållbarhet är viktigt. Låt oss fortsätta lära oss och dela sätt att leva mer hållbart. Definitivt. Tillsammans kan vi göra skillnad och inspirera andra att följa med oss på denna resa mot en mer hållbar värld. Lektion 4. Undervisa små barn. Hej Anna! Har jag någonsin berättat om min erfarenhet av att undervisa små barn? Hej John. Nej, det har du inte. Jag skulle gärna höra om det. Att undervisa små barn måste vara ganska utmanande och givande. Det är det definitivt. En av de viktigaste aspekterna av att undervisa små barn är att hålla dem engagerade.
Att använda interaktiva aktiviteter och spel hjälper till att fånga deras uppmärksamhet och gör lärandet roligt. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Att göra lärande roligt kan främja deras kärlek till utbildning. Vilken typ av aktiviteter tycker du är mest effektiva? Väl, jag integrerar ofta musik och rörelse i lektionerna. Att sjunga låtar, göra dansrutiner och spela musikinstrument hjälper dem att lära sig medan de har kul. Det är underbart. Musik och rörelse kan stimulera deras kreativitet och förbättra deras motoriska färdigheter. Vilka andra strategier använder du? Visuella hjälpmedel är också viktiga. Att använda färgglada flashkort, bilder och rekvisita hjälper dem att förstå nya koncept och förbättrar deras minneslagring. Jag kan se hur visuella hjälpmedel kan vara till stor hjälp. Det ger en visuell representation som hjälper deras förståelse. Har du några tips för att hantera deras beteende? Absolut. Att upprätta tydliga regler och rutiner är avgörande. Att ställa förväntningar och berömma positivt beteende hjälper till att skapa en strukturerad och positiv inlärningsmiljö. Det är vettigt. Konsistens och positiv förstärkning kan uppmuntra gott beteende och skapa en gynnsam atmosfär för lärande. Hur hanterar du individuella skillnader mellan barnen? Det är viktigt att differentiera instruktionen. Varje barn har unika styrkor och svagheter. Att ge individualiserat stöd och anpassa undervisningsmetoder till deras inlärningsstilar hjälper dem att utvecklas. Jag håller med. Att skräddarsy lektionerna efter deras behov kan maximera deras inlärningspotential. Hur främjar du deras sociala färdigheter? Gruppaktiviteter och samarbetsprojekt är bra för att utveckla sina sociala färdigheter. Att uppmuntra lagarbete, kommunikation och empati hjälper dem att bygga relationer och arbeta effektivt med andra. Det är fantastiskt. Att lära sig att samarbeta och interagera med andra är en viktig livsfärdighet. Hur bedömer du deras framsteg? Kontinuerlig utvärdering är avgörande. Genom informella observationer, frågesporter och praktiska aktiviteter kan jag mäta deras förståelse och göra justeringar för att möta deras inlärningsbehov. Jag förstår. Regelbundna utvärderingar hjälper dig att övervaka deras framsteg och identifiera områden som kräver ytterligare stöd. Det låter som om du har ett omfattande tillvägagångssätt för att undervisa små barn. Tack så mycket! Det handlar om att skapa en positiv och engagerande inlärningsmiljö samtidigt som man tillgodoser deras unika behov. Att undervisa små barn kan vara utmanande, men att se deras tillväxt och entusiasm gör det otroligt givande. Lektion 5. Problemlösning. Hej Anna! Har du någonsin mött ett utmanande problem som krävde kreativ problemlösning? Hej, ja, jag har. Det kan vara ganska frustrerande, men att hitta innovativa lösningar är givande. Har du stött på sådana situationer? Absolut. Nyligen hade jag ett problem på jobbet och var tvungen att tänka utanför boxen för att hitta en lösning. Det var en hel resa. Vad sägs om dig? Jag förstår. När jag står inför ett problem försöker jag analysera situationen och brainstorma möjliga lösningar. Det är viktigt att närma sig det med ett öppet sinne. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att förstå problemet och överväga olika perspektiv kan leda till banbrytande lösningar. Hur utvärderar ni de potentiella lösningarna?
Tja, jag väger för- och nackdelar med varje alternativ. Jag överväger genomförbarheten, potentiella risker och vilken inverkan det skulle ha på den övergripande situationen. Det är ett smart sätt att närma sig det. Att utvärdera de potentiella resultaten hjälper till att fatta ett välgrundat beslut. Vad gör du när du är osäker på den bästa lösningen? I sådana fall söker jag råd från kollegor eller experter på området. Att få olika perspektiv kan ge värdefulla insikter och hjälpa mig att göra ett mer informerat val. Det är en bra idé. Att samarbeta med andra och utnyttja deras expertis kan leda till bättre problemlösning. Hur hanterar du motgångar på vägen? Bakslag är oundvikliga. När jag står inför utmaningar försöker jag vara positiv och motståndskraftig. Jag lär mig av motgångarna och använder dem som möjligheter till tillväxt. Det är en beundransvärd attityd. Att upprätthålla ett positivt tänkesätt och lära av misslyckanden är avgörande för att övervinna hinder. Hur säkerställer du att den valda lösningen är effektiv? För att säkerställa effektivitet skapar jag en plan och sätter mätbara mål. Att regelbundet övervaka framstegen och göra justeringar längs vägen hjälper till att uppnå önskat resultat. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt. Att ha en tydlig plan och följa framstegen säkerställer att den valda lösningen är på rätt väg. Hur reflekterar du över problemlösningsprocessen? John, reflektion är viktigt för kontinuerlig förbättring. Efter att ha implementerat lösningen utvärderar jag resultaten och identifierar förbättringsområden. Det hjälper mig att förfina mina problemlösningsförmågor. Det är en klok praxis. Genom att reflektera över processen kan vi lära oss av våra erfarenheter och bli bättre problemlösare. Det har varit insiktsfullt att höra din inställning till problemlösning. Tack så mycket. På samma sätt har jag lärt mig mycket ur ditt perspektiv. Problemlösning är en färdighet som kan finslipas med övning och ett öppet tankesätt. Absolut. Det är en färdighet som är värd att utveckla eftersom det kan gynna oss i olika aspekter av livet. Låt oss fortsätta att anamma utmaningar och hitta kreativa lösningar tillsammans. Lektion 6. Fitnessmål. Hej Anna, vad är dina fitnessmål just nu? Hej, jag fokuserar på styrka och flexibilitet. Jag vill förbättra min övergripande kondition och känna mig mer energisk. Vad sägs om dig? Det är jättebra. Just nu strävar jag efter att förbättra min uthållighet och hjärt-kärlhälsa. Jag vill kunna springa längre sträckor utan att bli för trött. Låter som ett fantastiskt mål. Löpning är ett utmärkt sätt att öka din uthållighet och förbättra din kardiovaskulära kondition. Hur planerar du att uppnå det? Jag planerar att börja med kortare körningar och gradvis öka distansen över tiden. Jag kommer också att införliva intervallträning och korsträningsövningar för att förbättra min uthållighet. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att gradvis öka intensiteten och integrera variation i dina träningspass kan hjälpa dig att utvecklas stadigt. Har du tänkt på några specifika milstolpar? Ja. Jag har satt upp ett mål att slutföra ett halvmaraton på 6 månader. Det ger mig något att arbeta mot och hjälper mig att hålla mig motiverad. Vad sägs om dig? Några milstolpar i åtanke? Jag har inte satt upp ett specifikt evenemangsmål,
men jag vill kunna göra en full split och hålla en planka i 2 minuter. De är utmanande men uppnåbara mål för att förbättra min flexibilitet och kärnstyrka. Det är stora mål. Flexibilitet och kärnstyrka är avgörande för den övergripande konditionen. Jag är säker på att med konsekvent övning kommer du att kunna uppnå dem. Hur håller du dig motiverad att arbeta mot dina mål? Jag tycker att det är bra att spåra mina framsteg. Att hålla en träningsdagbok och fira små milstolpar längs vägen håller mig motiverad. Jag tycker också om att träna med en vän eller gå med i gruppträningskurser för ökad motivation och ansvarsskyldighet. Det är en fantastisk strategi. Att spåra framsteg och ha ett stödsystem kan göra en betydande skillnad för att hålla sig motiverad. Vilka andra aspekter av fitness är du intresserad av? Förutom styrka och flexibilitet är jag också intresserad av att förbättra min balans och prova nya träningsformer som yoga eller pilates. De kan hjälpa mig att utveckla en väl avrundad fitnessrutin. Det är underbart. Balansträning och utforska olika träningsmetoder kan lägga till variation i din rutin och rikta in sig på olika muskelgrupper. Det är alltid bra att fortsätta utmana sig själv. Vad sägs om näring? Har du några specifika dietmål? Ja, jag strävar efter att införliva mer frukt, grönsaker och magra proteiner i min kost. Jag vill också dricka mer vatten och minska mitt intag av bearbetade livsmedel. En balanserad och närande kost är avgörande för att stödja mina fitnessmål. Det är ett bra tillvägagångssätt. Rätt näring spelar en viktig roll för att stödja våra träningsinsatser. Genom att göra hälsosammare matval ger du din kropp det bränsle den behöver för att prestera som bäst. Det har varit inspirerande att höra om dina fitnessmål. Lektion 7. Bryta isen. Hej Anna! När jag träffar nya människor bryter jag vanligtvis isen genom att fråga om deras bransch eller aktuella projekt. Hur initierar du konversationer? Hej! Det är ett bra sätt att starta en konversation. Jag börjar ofta med att fråga om deras hobbyer eller intressen utanför jobbet. Det hjälper till att hitta gemensam grund och bygga en anslutning. Vad mer tycker du är till hjälp? Jag gillar också att fråga om deras favoritböcker eller filmer. Det är ett enkelt sätt att upptäcka gemensamma intressen och delta i en livlig diskussion. Hur håller du konversationen flytande? För att hålla konversationen flytande lyssnar jag aktivt och ställer uppföljningsfrågor. Det visar genuint intresse och uppmuntrar den andra personen att dela mer. Har du några tips för att upprätthålla ett bra flöde? Absolut. Jag tycker att det är bra att dela personliga anekdoter eller erfarenheter relaterade till ämnet. Det ger djup till konversationen och uppmuntrar den andra personen att öppna sig också. Vad sägs om dig? Jag håller med. Att dela personliga berättelser skapar en mer avslappnad och bekväm atmosfär. Det gör att båda parter kan ansluta på en djupare nivå. Har du någonsin stött på en utmanande konversation? Ja. Ibland kan det finnas stunder av tystnad eller svårigheter att hitta gemensam grund. I sådana situationer försöker jag ställa öppna frågor för att uppmuntra den andra personen att dela mer. Hur hanterar du dessa stunder? Jag närmar mig dessa stunder genom att försöka introducera ett nytt ämne eller fråga om deras framtida ambitioner. Det hjälper till att flytta konversationen och utforska olika intresseområden.
Vad gör du när du vill avsluta konversationen graciöst? När jag vill avsluta en konversation uttrycker jag vanligtvis min tacksamhet för interaktionen och nämner att det var fantastiskt att lära känna personen. Jag föreslår sedan att du håller kontakten eller utbyter kontaktinformation. Vad sägs om dig? Det är ett artigt sätt att avsluta en konversation. Jag gör något liknande, uttrycker uppskattning för konversationen och föreslår möjligheten att träffas igen i framtiden. Det lämnar dörren öppen för ytterligare interaktion. Hur kommer du ihåg människors namn efter att ha träffat dem? För att komma ihåg människors namn gör jag ett medvetet försök att upprepa deras namn under konversationen. Jag förknippar också deras namn med något minnesvärt om dem, som deras yrke eller en distinkt funktion. Vad är din inställning? Jag använder ett liknande tillvägagångssätt. Upprepning och associering är användbara tekniker. Dessutom försöker jag använda deras namn när jag säger adjö eller följer upp med ett meddelande med deras namn. Det förstärker minnet. Det har varit intressant att diskutera sätt att bryta isen. Absolut. Att bryta isen är viktigt för att bygga kontakter och främja meningsfulla samtal. Genom att använda dessa strategier kan vi skapa engagerande interaktioner och göra ett positivt intryck. Låt oss fortsätta utforska nya sätt att få kontakt med andra. Lektion 8. Lätt och läcker matlagning. Hej Anna! När det gäller att laga mat gillar jag att göra enkla rätter som pasta eller stek. Vilka är några av dina favoritrecept? Hej! Jag tycker också om att laga mat. En av mina favoriter är en hemlagad pizza med färska ingredienser. Jag älskar också att göra en smakrik kycklingcurry. Vad är din hemlighet för att göra läcker pasta? För välsmakande pasta ser jag till att laga den al dente och kasta den i en smakrik sås. Jag gillar också att lägga till några färska örter och riven parmesanost för en extra smak. Hur gör du din pizzaskorpa så bra? Jag använder en kombination av allmjöl och brödmjöl för en seg men krispig skorpa. Jag lät också degen jäsa i ett par timmar för att utveckla mer smak. Vilken är din favoritstekkombination? Jag tycker om en klassisk kyckling och grönsaksstek. Jag marinerar kycklingen i sojasås och vitlök innan jag steker den med färgglada paprika, broccoli och ärtor. Hur gör du din kycklingcurry så smakrik? För att göra en smakrik kycklingcurry använder jag en blandning av aromatiska kryddor som gurkmeja, kummin och koriander. Jag santerar också lök, ingefära och vitlök för att ge djupet av smak. Har du några tips för matlagning med färska örter? När jag använder färska örter gillar jag att lägga till dem mot slutet av tillagningen för att bevara deras livfulla smaker. Basilika är bra med pasta, medan koriander passar bra med pommes frites. Hur balanserar du smaker i dina rätter? Att balansera smaker är viktigt. Jag smakar vanligtvis när jag går och justerar kryddan med salt, peppar eller en pressad citronsaft. Det handlar om att hitta rätt balans mellan sött, salt, surt och kryddigt. Vad är din favorit köksgadget? Jag älskar att använda min nedsänkningsmixer. Det är bra för att göra släta soppor eller krämiga såser direkt i potten. Det är ett mångsidigt verktyg som sparar tid och underlättar rengöring. Vad är ditt måste ha köksredskap? Mitt måste ha köksredskap är en vass kockkniv. Det gör förberedelserna mycket effektivare och möjliggör exakta skärningar. En bra kniv gör matlagningen mycket roligare.
Hur experimenterar du med nya recept? För att experimentera med nya recept letar jag ofta efter inspiration online eller i kokböcker. Jag gillar att prova olika smakkombinationer eller lägga till min egen twist till ett traditionellt recept. Hur hanterar du köksolyckor? Köksmissöden händer med de bästa av oss. När något går fel försöker jag hålla mig lugn och tänka på kreativa lösningar. Ibland leder misstag till läckra överraskningar. Vilken är din favorit komfortmat? Min favorit komfortmat är en varm skål med hemlagad kycklingnudelsoppa. Det är lugnande och närande, särskilt under kallare månader. Vad är din favoritdessert när du är på humör för något sött? När jag längtar efter något sött tycker jag om att göra en enkel fruktsallad med en klick honung och ett strö kanel. Det är ett uppfriskande och hälsosamt sätt att tillfredsställa min söta tand. Det har varit kul att diskutera våra favoritrecept. Absolut. Att dela vår kärlek till matlagning och utbyta tips gör den kulinariska resan ännu roligare. Låt oss fortsätta utforska nya smaker och rätter tillsammans. Lektion 9. Söta och krämiga frostningar. Hej Anna, när det gäller bakning, har du ett speciellt frostrecept? Jag gör alltid en färskostfrosting. Det ger en läcker syrlighet till kakor och muffins. Hej! Frostningar är pricken över i. Jag älskar att göra en klassisk smörkrämfrosting. Den är rik, krämig och mångsidig. Vad är din hemlighet för att göra en perfekt gräddostfrosting? För att göra en perfekt färskostfrosting ser jag till att använda mjukat smör och gräddost. Jag siktar också pulveriserat socker för att undvika klumpar. Hur uppnår du en smidig och fluffig smörkrämfrostning? För en slät och fluffig smörkrämfrostning vispade jag smöret tills det är ljust och krämigt innan jag gradvis tillsätter strösockret. En stänk mjölk eller grädde hjälper till att uppnå önskad konsistens. Vilken är din favoritsmak att para ihop med gräddostfrostning? Jag älskar att para gräddostfrostning med morotkaka. Kombinationen av den syrliga frostningen och den fuktiga, kryddade kakan är helt enkelt oemotståndlig. Vilken är din efterrätt för att visa upp smörkrämfrostning? Min favoritdessert för att visa upp smörkrämfrostning är en klassisk vaniljmuffin. Den fluffiga kakan och krämiga frostningen kompletterar varandra perfekt. Hur lägger du till olika smaker till dina frostingar? För att lägga till olika smaker till mina frostningar införlivar jag extrakt som vanilj, mandel eller citrusskal. Jag experimenterar också med att tillsätta kakaopulver eller smält choklad för en chokladaktig twist. Vad är ditt favoritsätt att dekorera en tårta med frostning? Jag tycker om att använda en rörpåse och olika tips för att skapa dekorativa mönster med frostning. Virvlar, rosetter och border kan ge en elegant touch till en tårta. Hur ser du till att din frostning förblir på plats? För att säkerställa att min frostning förblir på plats kyler jag kakan eller muffinsen en kort stund efter att ha frostat dem. Det hjälper frostningen att sätta sig och behålla sin form. Hur gör du dina frostningar mer färgstarka? Jag använder matfärg för att göra mina frostningar mer färgstarka. Gel eller pastafärger fungerar bäst eftersom de inte förändrar konsistensen på frostningen. Det möjliggör levande och iögonfallande mönster. Vad är ditt favorittillfälle att göra en frostad efterrätt? Jag älskar att göra frostade desserter till födelsedagar.
Det är ett speciellt tillfälle som kräver en läcker och vackert dekorerad tårta. Vad är din hemlighet för att uppnå en smidig och professionell frostning? Min hemlighet för att uppnå en smidig och professionell frostning är att använda en offset-spatel. Det hjälper till att sprida frostningen jämnt och skapa en polerad finish. Hur lagrar du rester av frostade desserter? För att lagra överblivna frostade desserter förvarar jag dem i en lufttät behållare i kylen. Det hjälper till att bibehålla kakans färskhet och konsistensen av frostningen. Vilken är din favoritfrostning att njuta av direkt från skeden? När det gäller att njuta av frostning direkt från skeden kan jag inte motstå en läcker chokladganache. Det är smidigt, sammetslen och helt överväldigande. Det har varit härligt att diskutera våra frostpreferenser. Absolut. Frostnings lägger till en extra touch av sötma och smak till våra bakade skapelser. Låt oss fortsätta att utforska olika frostrecept och hålla våra desserter utsökt frestande. Lektion 10. Oemotståndlig chokladmousse. Hej Anna, jag har en fråga till dig. Har du ett idiotsäkert recept på chokladmousse? Jag vill göra en perfekt som alla kommer att älska. Hej! Chokladmousse är en dekadent godbit. Jag har ett recept som aldrig misslyckas. Vill du att jag ska dela det med dig? Absolut. Vänligen dela ditt idiotsäkra chokladmousse-recept. Jag kan inte vänta med att prova det. Okej, här är vad du behöver. Börja med att smälta mörk choklad och låt den svalna något. I en separat skål, piska tung grädde tills mjuka toppar bildas. Vik sedan vispad grädde i den smälta chokladen tills den är väl kombinerad. Slutligen kyl mosen i några timmar för att stelna. Så enkelt är det. Det låter lätt nog. Jag ska ge det ett försök. Har du förresten några tips för att smälta choklad utan att den griper? Ja, när du smälter choklad är det viktigt att göra det försiktigt. Använd en mikrovågsugn eller en dubbelpanna och rör om chokladen ofta för att förhindra att den överhettas. Om något vatten kommer i kontakt med chokladen kan det få den att gripa och bli klumpig. Tack för tipset. Jag ska se till att vara försiktig när jag smälter chokladen. Hur uppnår du den perfekta konsistensen i din chokladmousse? För att få den perfekta konsistensen i chokladmousse är det viktigt att vika vispgrädden i den smälta chokladen försiktigt. Detta hjälper till att införliva luft och skapa en lätt och luftig mousse. Det är vettigt. Jag kommer att vara säker på att vika vispgrädden försiktigt för att bibehålla moussens konsistens. Har du några förslag på att servera chokladmousse? Absolut. Chokladmousse kan serveras i enskilda glas eller ramekiner. Du kan också garnera den med vispad grädde, chokladspån eller färska bär för en extra touch av elegans. Det är bra serveringsförslag. Jag kommer definitivt att lägga till lite vispad grädde och chokladspån ovanpå för en vacker presentation. Hur länge ska jag kyla moussen innan servering? Det är bäst att kyla moussen i minst 2 timmar. Detta ger det tillräckligt med tid att stelna och låter smakerna smälta samman. Du kan dock också kyla den över natten för en fastare konsistens. Jag planerar i förväg och kyler moussen över natten. På så sätt kommer den att vara perfekt inställd och redo att njuta av nästa dag. Jag kan inte vänta med att smaka på det.
Jag är säker på att det kommer att bli utsökt. Chokladmousse är alltid en publikbehagare. Kom bara ihåg att njuta av varje sked av den rika och sammetslena godheten. Jag kommer absolut att göra det. Tack för att du delar ditt idiotsäkra chokladmousse-recept och alla användbara tips. Jag är glad att göra det och dela det med mina vänner och familj. Lektion 11. Äventyrliga safaridrömmar. Hej Anna! Har du någonsin funderat på att åka på safari i Afrika? Det låter som ett otroligt äventyr. Hej! Jag har alltid drömt om att åka på safari. Möjligheten att se vilda djur i deras naturliga livsmiljö är verkligen fantastisk. Vilket afrikanskt land skulle du välja för en safari? Det är ett tufft val. Men jag har hört att Tanzania och Kenya är populära safaridestinationer med olika vilda djur. Vad sägs om dig? Något särskilt land du vill besöka? Jag har alltid varit fascinerad av Sydafrika. Det erbjuder en unik blandning av vilda djur, fantastiska landskap och livlig kultur. Kruger National Park är ett måste för sitt rikliga djurliv. Vilka djur skulle du vilja se på en safari? Jag skulle gärna vilja se elefanter, lejon och giraffer. De är så magnifika varelser. Och att bevittna en leopard eller en gepard i aktion skulle vara en spännande upplevelse. Har du tittat på olika safarialternativ? Absolut. Det finns olika typer av safarier, inklusive guidade turer, självkörningsalternativ och till och med vandringssafari. Var och en erbjuder en annan nivå av äventyr och låter dig ansluta till naturen på unika sätt. Vilken typ av safariupplevelse tilltalar dig? Jag tror att en guidad safari skulle vara perfekt för mig. Att ha en erfaren guide som kan navigera i vildmarken och ge insikter om vilda djur skulle förbättra den övergripande upplevelsen. Är du osäker på att åka på safari? Säkerhet är alltid högsta prioritet. Innan du ger dig ut på en safari är det viktigt att undersöka välrenommerade researrangörer och följa deras riktlinjer. Att vara medveten om miljön och respektera djurens utrymme är viktigt. Vad sägs om dig? Några bekymmer eller försiktighetsåtgärder du skulle vidta? Jag håller helt med. Förutom att säkerställa säkerhetsåtgärderna skulle jag också packa lämpliga kläder, insektsmedel och solskyddsmedel. Det är viktigt att vara förberedd för väder och väder under safarin. Vad skulle vara ditt drömögonblick på en safari? Mitt drömögonblick skulle vara att bevittna en lejoninna med sina ungar i naturen. Det måste vara en hjärtvärmande syn och en påminnelse om naturens skönhet och harmoni. Vad sägs om dig? Något specifikt djurliv som du skulle älska att uppleva? Jag skulle bli glad över att bevittna den stora migrationen av gnuer och zebror. Det är en av naturens mest spektakulära händelser, med tusentals djur som korsar floder och slätter på jakt efter grönare betesmarker. Jag kan bara föreställa mig den häpnadsväckande synen. Vad sägs om boende under en safari? Det finns olika alternativ för boende. Från lyxiga stugor med alla bekvämligheter till tältläger som erbjuder en mer uppslukande upplevelse. Det beror på dina preferenser och budget. Har du en preferens för typen av boende? Jag tror att vistelse i ett tältläger skulle öka äktheten i safariupplevelsen. Att somna till naturens ljud och vakna upp till det hisnande afrikanska landskapet skulle vara oförglömligt. Jag kan inte vänta med att åka på safari någon gång.
Det låter som en dröm som går i uppfyllelse. Utforska de stora savannerna, upptäcka vilda djur och vara nedsänkt i den afrikanska vildmarken. Det är ett äventyr som skulle skapa minnen för livet. Jag hoppas att vi båda får uppleva det en dag. Absolut. Låt oss hålla våra safaridrömmar vid liv och arbeta för att göra dem till verklighet. Afrikas underverk väntar oss, och jag är upphetsad över möjligheterna. Lektion 12. Effektiva tågscheman. Hej Anna, har du någonsin lagt märke till hur ofta tåg går under rusningstid? Det är imponerande hur de lyckas hålla ett så tätt schema. Hej! Ja, det är fascinerande hur effektivt tågen fungerar, särskilt under hektiska tider. Det är ett bevis på de välplanerade transportsystemen på plats. Förlitar du dig på tåg för din dagliga pendling? Absolut. Tåg är mitt främsta transportsätt för jobbet. Jag uppskattar bekvämligheten och tillförlitligheten de erbjuder. Det är lugnande att veta att det går ett tåg med några minuters mellanrum under rusningstid. Har du någonsin upplevt ett trångt tåg? Ja, jag har. Under rusningstid kan tågen bli ganska trångt. Det är en vanlig förekomst i livliga stadsområden. Det är en bra idé att planera din pendling därefter och vara beredd på folkmassorna. Hur gör du dina tågresor roligare? För att göra mina tågresor roligare brukar jag ta med mig en bok eller lyssna på musik. Det är ett bra sätt att koppla av och få ut det mesta av min pendling. Vad sägs om dig? Några tips för att göra tågresor trevligare. Jag tycker att det kan göra en betydande skillnad att ha brusreducerande hörlurar. De hjälper till att blockera bakgrundsljudet och skapa en lugnare atmosfär. Dessutom kan det förbättra den övergripande upplevelsen att hitta en bekväm plats att stå eller sitta. Har du någonsin missat ett tåg? Ja, jag har missat ett tåg ett par gånger på grund av oväntade förseningar eller körde några minuter för sent. Det kan vara frustrerande, men jag har lärt mig att ge extra tid för oförutsedda omständigheter. Vad sägs om dig? Några erfarenheter av missade tåg. Jag har haft några nära samtal, men som tur är har jag inte missat ett tåg än. Det är alltid en lättnad att göra det i tid och undvika besväret med att vänta på nästa. Finns det en specifik tågväg som du tycker är särskilt naturskön? Tågresan längs kusten är hisnande. Utsikten över havet och kustlandskapet är helt enkelt fantastisk. Det är en njutning för ögonen under pendlingen. Har du några favorittågvägar? Jag tycker om tågvägen som går genom landsbygden. De frodiga gröna fälten, böljande kullar och pittoreska små städer gör det till en pittoresk resa. Det är som en naturskön flykt från det livliga stadslivet. Har du någonsin stött på förseningar under dina tågresor? Ja, förseningar är en del av tågresan. Ibland finns det tekniska problem eller oförutsedda omständigheter som orsakar störningar. Det är viktigt att hålla sig informerad genom meddelanden och ha tålamod under sådana situationer. Hur håller du dig uppdaterad om tågscheman? Jag litar vanligtvis på mobilappar eller webbplatser som tillhandahåller tåguppdateringar i realtid. De hjälper mig att planera min resa bättre och hålla mig informerad om eventuella förseningar eller förändringar. Det är ett praktiskt verktyg för pendlare. Har du några intressanta tåghistorier att dela med dig av? Vid ett tillfälle träffade jag en medresenär på tåget som delade sina reseupplevelser och rekommendationer för platser att besöka. Det var en härlig konversation som gjorde tågresan mer engagerande.
Har du haft några minnesvärda möten på ett tåg? Lektion 13. Framgång för kundförvärv. Hej Anna, jag hörde att du startar ett nytt företag. Lycka till med att få nya kunder. Några strategier i åtanke för att locka dem. Hej, tack så mycket. Ja, jag har några idéer för att skaffa nya kunder. Jag planerar att erbjuda speciella kampanjer och rabatter för att locka dem att prova mina produkter. Vad sägs om dig? Några tips för att locka nya kunder. Absolut. Förutom kampanjer kan det vara mycket effektivt att bygga en stark online-närvaro genom marknadsföring på sociala medier och engagera sig med potentiella kunder. Det handlar om att skapa medvetenhet och bygga relationer. Hur planerar du att engagera dig med dina kunder? Jag kommer att vara aktiv på sociala medieplattformar och svara på kommentarer och meddelanden snabbt. Jag planerar också att integrera en livechattfunktion på min webbplats för att ge omedelbar support och ta itu med eventuella kundförfrågningar. Vad sägs om dig? Hur engagerar du dig med dina kunder? Jag tycker att skicka personliga e-postmeddelanden och nyhetsbrev till mina kunder hjälper till att hålla dem engagerade. Det är ett bra sätt att dela uppdateringar, exklusiva erbjudanden och värdefullt innehåll. Plus, det visar att du bryr dig om deras behov. Har du någon specifik målgrupp i åtanke? Ja, jag har identifierat min målgrupp baserat på deras demografi och intressen. Genom att förstå deras behov och preferenser kan jag skräddarsy mina marknadsföringsmeddelanden för att resonera med dem effektivt. Vad sägs om dig? Vem är din målgrupp? Min målgrupp består av yrkesverksamma inom teknikbranschen. De är individer som söker innovativa lösningar för att förbättra sin produktivitet och effektivitet. Det är viktigt att förstå deras smärtpunkter och erbjuda lösningar. Hur planerar du att mäta din kundförvärvsframgång? Jag kommer att spåra viktiga mätvärden som webbplatstrafik, omvandlingsfrekvenser och kundfeedback. Genom att analysera dessa mätvärden kan jag bedöma effektiviteten i mina marknadsföringsinsatser och göra nödvändiga justeringar för att förbättra kundförvärvet. Vad sägs om dig? Hur mäter du framgång? Förutom de mätvärden du nämnde övervakar jag också kundretentionshastigheter. Det är viktigt att inte bara skaffa nya kunder utan också behålla dem genom att tillhandahålla utmärkta produkter och tjänster. Återkommande kunder är ett tecken på framgång. Har du funderat på att använda någon online-annonseringsplattform? Ja, jag planerar att utnyttja online-annonseringsplattformar som Google Ads och annonser på sociala medier för att nå en bredare publik. Dessa plattformar erbjuder inriktningsalternativ som gör att jag kan fokusera på specifik demografi och intressen. Vad sägs om dig? Någon erfarenhet av online-annonsering? Jag har använt online-annonsering tidigare. Det kan vara ett kostnadseffektivt sätt att nå en stor publik och driva trafik till din webbplats. Det är viktigt att skapa övertygande annonsinnehåll som fångar uppmärksamhet och uppmuntrar till klick. Planerar du också några offline marknadsföringsstrategier? Ja, jag tror också på kraften i offline marknadsföring. Jag planerar att delta i lokala evenemang, distribuera flygblad och samarbeta med kompletterande företag för att utöka min räckvidd. Det handlar om att skapa flera kontaktpunkter för potentiella kunder. Hur bygger du förtroende hos dina kunder? Att bygga förtroende är avgörande. Jag fokuserar på att tillhandahålla exceptionell kundservice, vara transparent i min affärspraxis
och leverera mina löften. Det är viktigt att skapa ett starkt rykte och bygga långsiktiga relationer med kunder. Hur närmar du dig kundfeedback? Kundfeedback är värdefullt. Jag uppmuntrar aktivt kunder att ge feedback och lyssna på deras förslag och funderingar. Det hjälper mig att förbättra mina produkter och tjänster och visar att jag värdesätter deras åsikter. Vad sägs om dig? Hur hanterar du kundfeedback? Jag har ett feedbackformulär på min webbplats där kunder kan dela med sig av sina tankar och erfarenheter. Jag ser till att erkänna deras feedback snabbt och vidta lämpliga åtgärder för att ta itu med deras problem. Allt handlar om kontinuerlig förbättring. Lektion 14. Kul med fitnessspårning. Hej Anna! Jag började nyligen använda en fitnessspårare för att spåra mina träningspass och steg. Det har varit ganska intressant. Spårar du dina träningspass också? Hej! Ja, jag spårar mina träningspass också. Det är ett bra sätt att övervaka mina framsteg och hålla mig motiverad. Vilka funktioner tycker du är mest användbara i din fitnessspårare? Stegräkningen och pulsmätningen är de mest användbara funktionerna för mig. Det hjälper mig att hålla reda på min dagliga aktivitetsnivå och säkerställer att jag upprätthåller en hälsosam hjärtfrekvens under träningen. Vad sägs om dig? Vilka funktioner litar du på? Jag tycker att sömnspårningsfunktionen är ganska intressant. Det ger insikter i mina sömnmönster och hjälper mig att förstå kvaliteten på min sömn. Det är viktigt att få tillräckligt med vila för det allmänna välbefinnandet. Sätter du några fitnessmål för dig själv? Ja, jag sätter fitnessmål för att utmana mig själv. Det kan vara ett specifikt antal steg för att uppnå varje dag eller en målvaraktighet för mina träningspass. Att sätta mål håller mig motiverad och fokuserad. Vad sägs om dig? Har du några fitnessmål? Absolut. Jag satte upp mål relaterade till styrketräning och flexibilitet. Jag strävar efter att öka mängden vikt jag kan lyfta eller förbättra min flexibilitet i vissa yogaställningar. Det ger mig något att arbeta mot. Hur håller du dig motiverad att nå dina fitnessmål? För att hålla mig motiverad tycker jag att det är bra att spåra mina framsteg och fira små prestationer på vägen. Det ger mig en känsla av prestation och uppmuntrar mig att fortsätta. Har du några strategier för att hålla dig motiverad? Ja, jag tycker att det är motiverande att variera mina träningspass och prova nya övningar eller fitnessklasser. Det håller saker intressanta och förhindrar tristess. Dessutom tycker jag om att träna med en vän eller gå med i gruppträningspass för extra motivation. Har du någonsin deltagit i några fitnessutmaningar? Ja, jag har deltagit i fitnessutmaningar tidigare. De är ett bra sätt att pressa dig själv och hålla dig ansvarig. Oavsett om det är en stegutmaning eller ett specifikt fitnessmål, lägger det till en extra nivå av spänning och motivation. Vad sägs om dig? Har du provat några fitnessutmaningar? Jag har deltagit i en stegutmaning med mina kollegor. Vi bildade lag och tävlade för att se vem som kunde uppnå flest antal steg tillsammans. Det var ett roligt sätt att uppmuntra varandra och främja en sund konkurrens. Använder du några fitnessappar tillsammans med din fitnessspårare? Ja, jag använder en fitnessapp som synkroniseras med min fitnessspårare. Det ger ytterligare insikter och låter mig spåra mina träningspass, sätta mål och till och med gå med i virtuella fitnessklasser. Det är ett bekvämt sätt att ha alla mina fitnessdata på ett ställe. Vad sägs om dig? Några favoritträningsappar?
Jag använder en liknande fitnessapp. Den har ett brett utbud av träningsprogram och guidade sessioner som jag tycker är till hjälp. Det är som att ha en personlig tränare i fickan. Tycker du att användning av en fitnessspårare har påverkat din allmänna hälsa positivt? Absolut. Att använda en fitnessspårare har gjort mig mer medveten om min dagliga aktivitetsnivå och har uppmuntrat mig att vara mer aktiv under hela dagen. Det är ett bra verktyg för att upprätthålla en hälsosam livsstil. Har du märkt några hälsofördelar med att använda en fitnesstracker? Lektion 15. Rekommendationer för campingutrustning. Hej Anna! Jag planerar en campingresa och behöver några rekommendationer för campingutrustning. Har du några förslag? Hej! Självklart hjälper jag gärna till. Först behöver du ett robust tält som är lätt att sätta upp. Leta efter en med bra vattentätning och tillräckligt med utrymme för din grupp. Hur många campar du med? Det kommer att vara en liten grupp på 4. Så ett tält som bekvämt kan sova 4 personer skulle vara perfekt. Vilken annan viktig campingutrustning rekommenderar du? Sovsäckar och sovkuddar är viktiga för en god natts sömn. Leta efter sovsäckar som passar den förväntade temperaturen och välj sovkuddar för ökad komfort och isolering. De gör stor skillnad. Någon annan utrustning du letar efter? Jag behöver också en pålitlig campingspis för matlagning. Den ska vara bärbar, lätt att använda och ha god bränsleeffektivitet. Några rekommendationer om campingspisar. Jag rekommenderar att du letar efter campingspisar som använder propan eller butanbränsle. Varumärken som Coolman och MSR erbjuder pålitliga alternativ som är lämpliga för olika matlagningsbehov. Glöm inte att packa köksredskap och redskap också. Vad sägs om belysning? Bra poäng. Jag behöver några pålitliga belysningsalternativ för campingen. Vad föreslår du? Strålkastare är bra för handsfri belysning. De är praktiska, särskilt när du behöver flytta runt på natten. Dessutom, att ta med en lykta eller 2 kan ge omgivande belysning för campingen. Har du funderat på lägerstolar? Lägerstolar skulle definitivt vara ett trevligt tillskott för några bekväma sittplatser. Det är alltid trevligt att ha en plats att koppla av runt lägerelden. Finns det några specifika funktioner eller märken jag bör leta efter? Leta efter lägerstolar som är lätta, vikbara och hållbara. Varumärken som Helinox och REI erbjuder lägerstolar av hög kvalitet som är populära bland campare. Se till att de är bekväma också. Någon annan campingutrustning du behöver rekommendationer för? Ja, jag letar efter en bra kylare för att hålla mat och dryck kallt under resan. Den ska ha god isolering och kunna motstå utomhusförhållanden. Vad föreslår du? Yeti och Coolman är kända för sina högkvalitativa kylare. Leta efter kylare med tjock isolering och stark konstruktion. Tänk på storleken du behöver baserat på resans varaktighet och mängden mat och dryck du lagrar. Finns det något annat du behöver råd om? Jag tror att det täcker det väsentliga. Tack för dina rekommendationer. Jag känner mig mer förberedd för min campingresa nu. Jag uppskattar din hjälp. Lektion 16. Fiskefrekvens. Hej Anna, hur ofta planerar du att fiska? Jag har funderat på att ta upp det som en hobby. Hej, det låter spännande.
Jag brukar försöka fiska minst en gång i månaden. Det är ett bra sätt att koppla av och njuta av naturen. Vad sägs om dig? Hur ofta planerar du att åka? Jag funderar på att fiska en gång varannan vecka. Jag vill ägna tillräckligt med tid för att förbättra mina färdigheter och utforska olika fiskeplatser. Har du några tips för en nybörjare som jag? Absolut. För det första, se till att du har rätt utrustning. Till exempel en fiskespö, rulle och redskap som är lämpliga för den typ av fiske du ska göra. För det andra, lära dig några grundläggande fisketekniker som gjutning och rullning. Slutligen, ha tålamod och njut av processen. Det tar tid att bli en skicklig sportfiskare. Har du bestämt dig för vilken typ av fiske du vill prova? Tack för tipsen. Jag planerar att börja med sötvattensfiske i sjöar och floder. Det verkar som ett bra sätt att börja. Har du en preferens för sötvattensfiske eller saltvattensfiske? Både sötvattens- och saltvattenfiske har sin egen charm. Men jag gillar sötvattensfiske mer eftersom det är mer tillgängligt för mig. Det finns gott om sötvattensarter att fånga och det är lite lugnare. Har du funderat på att skaffa fiskeort? Ja, jag är medveten om att fiskekort krävs på de flesta ställen. Jag ska se till att få nödvändig licens innan jag börjar fiska. Det är viktigt att följa reglerna och respektera miljön. Några förslag på att hitta bra fiskeplatser. Att undersöka lokala fiskeplatser är ett bra ställe att börja. Onlineforum, fiskewebbplatser och lokala fiskeklubbar kan ge värdefull information om populära fiskeplatser i ditt område. Du kan också be erfarna sportfiskare om rekommendationer. Vilken typ av fisk hoppas du fånga? Jag är öppen för att fånga olika arter. Men jag är särskilt intresserad av att fånga bas och örning. De verkar vara utmanande och spännande att rulla in. Har du någon favoritfisk att fånga? Jag tycker också om att fånga örning. Deras livfulla färger och livliga slagsmål ger en spännande upplevelse. Dessutom tycker jag att havskattfiske är ganska roligt. De kan kämpa bra och växa till imponerande storlekar. Har du funderat på att gå med i en fiskeklubb eller grupp? Att gå med i en fiskeklubb eller grupp är något jag har övervägt. Det skulle vara ett bra sätt att få kontakt med andra sportfiskare, lära av deras erfarenheter och eventuellt till och med delta i fisketävlingar. Har du några rekommendationer för att hitta fiskeklubbar? Lokala redskapsbutiker eller fiskebutiker har ofta information om fiskeklubbar i området. De kan ge dig information om medlemskap, evenemang och till och med ansluta dig till andra sportfiskare. Det är värt att kolla in dem. Hur brukar du förbereda dig för en fisketur? När jag förbereder mig för en fisketur ser jag till att packa viktiga saker som solskyddsmedel, insektsmedel, snacks och mycket vatten. Jag kollar också väderprognosen och klär mig därefter. Det är viktigt att vara bekväm och skyddad när du fiskar. Har du några ritualer eller vidskepelser relaterade till fiske? Lektion 17. Möte med vilda djur. Hej Anna, jag gick på vandring igår och det var otroligt. Jag såg så många djur. Det låter kul. Såg du några djur där? Hej, det är fantastiskt. Att se vilda djur under en vandring är alltid en speciell upplevelse. Ja, jag såg ett rådjur och en familj av ekorrar under min senaste vandring. Det var ganska härligt. Vilka andra djur stötte du på?
Det var verkligen spännande. Jag såg en räv, ett par kaniner och med en skallig örn sväva ovanför. Mångfalden av vilda djur var imponerande. Har du någonsin stött på några sällsynta eller exotiska djur under dina vandringar? Jag har inte stött på några sällsynta eller exotiska djur än. Jag har dock hört historier om människor som upptäcker svarta björnar, bergslejon och till och med älgar i vissa områden. Det skulle vara otroligt att bevittna sådana majestätiska varelser i naturen. Lyckades du fånga några bilder på djuren? Ja, jag hade turen att ta några bilder. Det är alltid en utmaning att komma tillräckligt nära utan att störa djuren, men jag lyckades ta några bilder från ett säkert avstånd. Det är viktigt att respektera deras livsmiljö. Har du någonsin haft några nära möten med vilda djur? Jag har haft några nära möten. En gång, när jag vandrade i bergen, fick jag en nyfiken jordekorre närma mig och hoppades på ett mellanmål. Det var ganska underhållande. En annan gång såg jag en orm glida över leden. Det är viktigt att vara försiktig och ge djuren sitt utrymme. Har du några tips för att observera vilda djur på ett ansvarsfullt sätt? Absolut. Att observera vilda djur på ett ansvarsfullt sätt är avgörande för deras välbefinnande och vår säkerhet. Det är bäst att hålla ett säkert avstånd, använda kikare eller en zoomlins för en närmare titt och undvika att närma sig eller mata djuren. Att respektera deras naturliga beteende är nyckeln. Har du någonsin funderat på att fotografera vilda djur? Fotografering av vilda djur är något jag har tänkt på. Det är ett vackert sätt att fånga djurens essens i deras naturliga livsmiljöer. Tålamod och skicklighet som krävs för att få det perfekta skottet är beundransvärt. Har du några rekommendationer för nybörjare som är intresserade av naturfotografering? För nybörjare inom djurlivsfotografering föreslår jag att du börjar med ett bra teleobjektiv. Det låter dig ta detaljerade bilder på avstånd. Tålamod är nyckeln, eftersom djur kanske inte alltid är samarbetsvilliga. Att lära sig om djurens beteende och livsmiljöer kan också hjälpa dig att förutse deras rörelser. Har du någonsin deltagit i några naturskyddsinsatser? Jag har inte personligen deltagit i några naturskyddsinsatser, men jag beundrar verkligen dem som gör det. Det finns olika organisationer och initiativ som ägnar sig åt att bevara och skydda vilda livsmiljöer. Att stödja dem genom donationer eller volontärarbete är ett meningsfullt sätt att bidra. Har du lärt dig några intressanta fakta om djuren du stött på? Ja, jag har lärt mig några intressanta fakta. Visste du att rävar har exceptionell hörsel, vilket hjälper dem att hitta byten under snön? Och skalliga örnar kan nå hastigheter upp till 55 miles per timme medan de dyker för att fånga fisk. Naturen är full av fascinerande underverk. Finns det något speciellt djur du hoppas se i framtiden? Lektion 18. Hitta rätt storlek. Hej Anna, jag behöver en ny ryggsäck för vandring, men jag tror att jag behöver en större storlek. Har du några rekommendationer? Hej, visst. Låt mig kolla om vi har en större storlek tillgänglig. Det är viktigt att ha en ryggsäck som passar dina behov och kan bära alla dina väsentligheter bekvämt. Vilken kapacitet letar du efter? Jag tror att jag behöver en ryggsäck med en kapacitet på cirka 40-50 liter. Jag vill kunna bära tillräckligt med utrustning och förnödenheter för längre vandringar. Har du några tips på hur du väljer rätt storlek? Absolut. När du väljer en ryggsäck, tänk på längden på dina vandringar och mängden redskap du vanligtvis bär. En större kapacitet är lämplig för flerdagsturer, medan en mindre är tillräcklig för dagsvandringar. Det är också viktigt att prova på olika ryggsäckar för att säkerställa en korrekt passform.
Hittade du en större ryggsäck? Ja, jag hittade en ryggsäck med en kapacitet på 50 liter. Det verkar vara rätt storlek för mina behov. Jag ska prova det för att se till att det känns bekvämt och fördelar vikten jämnt. Har du någonsin haft några problem med ryggsäcksstorlekar? Jag har haft erfarenheter av ryggsäckar som var för små eller för stora. En ryggsäck som är för liten kan vara obekväm och begränsa din förmåga att bära nödvändiga föremål. Å andra sidan kan en ryggsäck som är för stor kännas skrymmande och kasta av balansen. Det är viktigt att hitta rätt passform. Vilka andra funktioner ska jag tänka på förutom storlek? Förutom storlek, tänk på ryggsäckens funktioner, såsom antal och placering av fickor, kompressionsremmar och ventilationssystem. Dessa funktioner kan förbättra ryggsäckens funktionalitet och göra din vandringsupplevelse bekvämare. Hittade du en ryggsäck som uppfyller dina kriterier? Ja, jag hittade en ryggsäck med flera fickor för organisation, kompressionsremmar för laststabilitet och en ryggpanel i MEF för ventilation. Det verkar uppfylla mina kriterier. Jag ska prova det och se hur det känns när jag packar det med min utrustning. Har du några andra rekommendationer för val av ryggsäck? En annan rekommendation är att kontrollera ryggsäckens hållbarhet och materialkvalitet. En robust ryggsäck tillverkad av slitstarka material tål vandringens stränghet och håller längre. Det är värt att investera i en högkvalitativ ryggsäck som kommer att tjäna dig bra på dina äventyr. Finns det något annat du behöver för vandring? Jag tror att jag har allt jag behöver för vandring nu. Jag har min nya ryggsäck, vandringskängor och annan viktig utrustning. Jag är redo att ge mig ut på spåren. Om du har några frågor eller behöver ytterligare hjälp, känn dig fri att fråga. Är du sugen på att testa din nya ryggsäck? Jag är verkligen sugen på att testa min nya ryggsäck. Jag kan inte vänta med att ladda upp den med all min utrustning och ge mig ut på en utmanande vandring. Det är viktigt att ha rätt utrustning för att. Lektion 19. Smarta utgifter. Hej Anna, jag har försökt spara pengar nyligen och jag insåg att jag har gjort några onödiga utgifter. Har du några tips på hur man kan skära ner? Hej, det är ett bra initiativ. Att minska onödiga utgifter är ett smart sätt att spara pengar. Ett tips är att spåra dina utgifter och identifiera områden där du kan göra justeringar. Har du märkt några specifika utgifter som kan minskas? Ja, jag insåg att jag har spenderat mycket på att äta ute. Jag tycker om att prova nya restauranger, men det tar hårt på min budget. Jag tror att jag måste börja laga mat mer hemma. Har du några förslag på prisvärda och läckra hemlagade måltider? Matlagning hemma är ett underbart sätt att spara pengar. Du kan prova att laga enkla måltider med färska ingredienser. Det finns många budgetvänliga recept tillgängliga online som är både näringsrika och läckra. Det är ett utmärkt tillfälle att utveckla dina matlagningskunskaper också. Har du funderat på några andra områden där du kan skära ner? Ett annat område jag har identifierat är impulsiv shopping. Ibland köper jag saker på ett infall utan att verkligen behöva dem. Jag tycker att jag borde vara mer uppmärksam på mina inköp och bara köpa det jag verkligen behöver. Har du någonsin kämpat med impulsiva köp? Jag kan relatera. Impulsivt köp kan vara frestande, särskilt när online-shopping är så bekvämt. En strategi för att övervinna detta är att skapa en inköpslista och hålla sig till den. Ta lite tid innan du gör ett köp för att utvärdera om det är en nödvändighet eller något du kan klara dig utan. Har du provat några tekniker för att begränsa impulsivt köp?
Ja, jag har börjat implementera en teknik som kallas 24-timmarsregeln. När jag känner lust att köpa något impulsivt väntar jag i 24 timmar. Om jag fortfarande vill ha det efter den tiden omprövar jag köpet. Det hjälper mig att skilja mellan impulsiva önskningar och äkta behov. Finns det några andra tips du kan dela för smarta utgifter? Ett annat tips är att granska dina prenumerationer och medlemskap. Ibland glömmer vi återkommande utgifter som vi inte längre använder eller behöver. Ta en titt på dina prenumerationer och avbryt alla som är onödiga. Det är ett enkelt sätt att frigöra lite extra pengar. Har du granskat dina prenumerationer nyligen? Det är ett bra förslag. Jag har inte granskat mina prenumerationer på ett tag, men jag kommer definitivt att prova. Det är lätt att samla prenumerationer över tid och glömma dem. Jag är säker på att det finns några som jag kan släppa taget om och spara lite pengar. Tack för påminnelsen. Har du några andra pengarbesparande idéer? Ytterligare en idé är att utforska gratis eller billiga underhållningsalternativ. Istället för att spendera pengar på dyra utflykter, leta efter lokala evenemang, parker eller samhällsaktiviteter som erbjuder gratis eller prisvärd underhållning. Det är ett bra sätt att ha kul utan att bryta banken. Har du upptäckt några roliga gratis aktiviteter i ditt område? Jag har inte utforskat många gratisaktiviteter, men jag kommer definitivt att börja leta efter dem. Det är ett underbart sätt att njuta av fritiden utan att spendera för mycket. Jag uppskattar alla pengarbesparande tips du har delat. Jag är glad att implementera dem och se den positiva effekten på min ekonomi.